Hej och välkomna till det här webbinariet som Folkbildningsrådet arrangerar med anledning av en rapport som vi idag lämnar till Utbildningsdepartementet. Mitt namn är Tor Oskarsson och jag jobbar som presskommunikatör här på Folkbildningsrådet. Strax så ska jag samtala med Folkbildningsrådets generalsekreterare Maria Graner och Magnus Wetterberg som är chef för statsbidragsenheten. Men innan det, lite kort praktisk information. Ni som nu tittar via Zoom-webinar, ni har möjlighet att slå på skrivtolkning. Och länk för att titta via Zoom finns också i Facebook-inlägget. För att slå på skrivtolkningen så går du till chatten i Zoom och där finns en länk till skrivtolkning i ett särskilt fönster. Genom att minimera det fönstret och dra Zoom-fönstret till höger så långt det går så kommer du att se både bild och text. Och om det här låter krångligt, om du upplever svårigheter med det här, så kan du skriva till oss i chatten på Zoom så får du hjälp. Ni som tittar via Zoom-webinar kan också skicka in frågor till de medverkande via Q&A-verktyget. Och en del av frågorna behandlar vi sedan här direkt i sändningen. Men det finns också medarbetare från Folkbildningsrådet som sitter på plats och ger skriftliga svar under tiden. Och vi finns också kvar i Zoom 30 minuter efter avslutad sändning för att fortsätta svara på era frågor. I rapporten som skickas in idag så berättar Folkbildningsrådet om genomförda och planerade åtgärder för att säkra att statsbidraget till folkbildningen används korrekt. Och såklart för att skapa goda förutsättningar för folkbildning i hela landet, nu och i framtiden. Och med oss så har vi Maria Graner, Folkbildningsrådets generalsekreterare, som ska inleda med att berätta lite om det här arbetet. Och jag förstår att du har bilder att visa som ger lite mer information. Ja, det har jag. Tack så mycket, Tor. Ja, i den här rapporten, precis som Tor sa, så redogör vi för allt det arbete som har gjorts för att skärpa kontrollen kring statsbidraget för att säkerställa att det används på rätt sätt. Många åtgärder som är genomförda och en del som ligger framför oss men som vi har i planen. Sammantaget så har vi tagit väldigt stora steg för att göra det betydligt svårare att använda statsbidraget på fel sätt. I första hand handlar det om skärpt kontroll av statsbidraget. Vi har skärpt kraven på studieförbundens egen internkontroll som sker under pågående år. Hur den görs, att den görs. Vi kräver ett revisorsintyg, att revisorerna granskar att det här sker. Vi har skärpt kraven på rimlighetskontroller, att man kontrollerar ökningar till exempel, andra rimlighetsfrågor i verksamheten. Vi har tagit över, kan man säga, vi ansvaret för efterkontrollen, den kontroll som sker när verksamhetsåret är avslutat och verksamheten är inrapporterad. Jag återkommer till det lite grann strax. Och vi har också öppnat för möjligheten att genomföra egna granskningar i verksamheten. Det kan vara stickprovskontroller när vi i spåren av efterkontrollen, men det kan också vara större granskningar. Den första sån gör vi nu under våren, där vi följer upp den granskning som Riksrevisionen gjorde för, ja, de rapporterade den för ett halvår sedan, men den gjordes på verksamhet 2021, där man upptäckte stora felaktigheter kring kostnadsersättningar. Vi ser en stor utveckling på det området. Vår bedömning är att det ser väldigt mycket bättre ut i studieförbunden, men vi vill kontrollera det här särskilt. Så att under våren kommer vi göra en kontroll av just utbetalningar till samverkansparter och till privatpersoner, kostnadsersättningar. Ja, efterkontrollen är ju viktig, det är den som vi ansvarar för. Vi gör numera ett riskbaserat urval om vad som ska granskas, där vi anger vad varje studieförbund ska granska. Vi har riktlinjer för hur den här granskningen ska gå till, granskningsprotokoll som ska fyllas i och som vi då kan följa upp och bedöma. Och utifrån det göra stickprov om vi ser att det behövs. Det är de kontrollerande åtgärderna, men vi presenterar också vår stora reform, det som på något sätt ligger framför oss just nu. Det är ett nytt statsbidragssystem för studieförbunden som vi har jobbat med sedan, ja, egentligen 2 år tillbaka. Och som nu är, finns ett färdigt förslag. Det är en remiss ute, remisstiden går ut idag. Men målet är att det här ska införas 1 januari 2024.
Det är ett stort steg för studieförbunden och för oss där vi går från ett fördelningssystem där fördelningen sker baserat på historisk verksamhet, på hur mycket man har genomfört, volymer av olika slag, till att vi kommer göra bedömningar av kvalitet i verksamheten. Studieförbunden ska göra åtaganden för 3 år framåt där de anger vilka mål de vill nå, vilka målgrupper de särskilt vill jobba med, hur de vill utforma just sin verksamhet. Och det här kommer vi sen följa upp i relation till deras egna mål men också i relation till indikatorer som ska fånga kvalitet i verksamheten. Och utifrån det här så görs då en bedömning och statsbidraget kan omfördelas. Om man ska koppla det till kontrollfrågan så ger ju det också oss en möjlighet att justera statsbidraget baserat på en bedömning av om studieförbunden klarar av att ta fullt ansvar för statsbidraget så felaktigheter ska få konsekvenser då i form av minskat bidrag. Men framförallt så är det ett framåtsyftande system som ska ge incitament till så god och bra folkbildning som möjligt över hela landet. Så, där tänker jag att jag stannar. Tack Maria, och då följer jag upp med några frågor som krokar i. Och ni som tittar, ni fortsätter skriva in era frågor så tar vi dem, några av dem på slutet och ni får ju skriftliga svar också. Jag tänker att många är intresserade av hur Folkbildningsrådet liksom svarar på eller vad vi har gjort med anledning av Riksrevisionens granskning då. De rekommendationerna som gavs. En sådan rekommendation var ju att tydliggöra gränsdragningen när samverkan sker med andra aktörer. Om jag har förstått rätt så är det här någonting då som till viss del det här nya statsbidragssystemet eller modellen kan adressera. Kan du berätta lite om det? Ja, vi adresserar det dels i det nya systemet men också i det pågående arbetet nu. Det handlar dels om gränsdragning mot kommersiell verksamhet när man samarbetar med kommersiella aktörer. Det kan verka som en enkel gränsdragning men det är det inte egentligen. Studieförbunden är beroende av att kunna anlita personer med F-skattesedel som ledare i verksamheten till exempel. Men de får inte ge ett stöd till en verksamhet som i grunden är kommersiell. Och det där har vi insett och Riksrevisionen visar på att det behövs en tydligare gränsdragning. Så vi jobbar med ett ställningstagande för att tydliggöra just detta. Och det pågår ett gränsdragningsarbete också i studieförbunden. När det gäller gränsdragning till föreningars egen verksamhet som förordningen talar om så är det en svår gränsdragning som har funnits i alla år. En förening som har till syfte att bedriva folkbildning, när kan den samarbeta med ett studieförbund? Det är inte en enkel fråga, men i det nya systemet så avkräver vi studieförbunden vart och ett ett eget ställningstagande i relation till just deras samverkansparter. Och det tror vi kommer bidra till bättre, med striktare rutiner kring den frågan. En annan sak som har diskuterats mycket, dels efter Riksrevisionens granskning och också i media, så det är ju det här med kostnadsersättningar. Ersättning som studieförbunden betalar ut för lokalhyra till exempel, arbetsmaterial för studiecirklar och så vidare. Vad har då Folkbildningsrådet gjort eller vad kan vi göra för att säkerställa att studieförbunden hanterar sådana utbetalningar korrekt? Du nämnde något om en kontroll eller något sånt där. Just det, ja, men dels så har vi ju tydliggjort att självklart måste det finnas underlag för alla utbetalningar. Det är ju någonstans också god bokföringssed. Det kan man tänka ligger bortanför våra villkor, men Riksrevisionens granskning visar att det funkar inte så överallt. Och det måste finnas på plats. Sen har vi i det nya förslaget till statsbidragssystem tydligare villkor just kring kostnadsersättningar. Vad får man betala ut det för? Alltså vilken typ av kostnader kan ersättas och det är begränsat. Studieförbunden har redan idag, flera av dem själva beslutat om egna begränsningar i det här fallet. Men som sagt så kommer vi göra en granskning nu under våren för att se att den förflyttning som vi bedömer har skett, tycker oss se att den verkligen har skett genom att vi granskar i själva verksamheten. Hur ser det ut med kostnadsersättningar nu 2023? En sista fråga innan vi går vidare tänker jag, just nu i alla fall, det är ju det här med efterkontroll som vi har nämnt här. Och då tänker jag, så här, vad är den här efterkontrollen och hur har den då förändrats? Hur styr vi den mer? Ja, men efterkontroll görs efter avslutat verksamhetsår.
för att säkerställa att internkontrollen, den löpande kontrollen under året, verkligen har fungerat så att det inte finns felaktigheter kvar. Och den har funnits under lång tid. Studieförbundet har genomfört den själva och de har fått en procentandel som ska granskas. Nu styr vi inte bara i hur mycket som ska granskas utan också vad som ska granskas. Det är ett riskbaserat urval. Man ska granska där det finns störst sannolikhet att det finns fel. Dels baserat på tidigare felaktigheter men också delvis slumpmässigt framåt för att kunna hitta nya områden där fel har eller där det finns fel. Så att det gör vi, och framförallt så ska studieförbunden också rapportera det arbete de gör på ett likvärdigt sätt så att vi kan göra en bedömning. Det här görs under första kvartalet efter avslutat verksamhetsår, vilket är betydligt snabbare än tidigare när vi har samlat in det här under hösten efter avslutat verksamhetsår. Så det är en stor skärpning av det här arbetet och väldigt tydligt dikterat av oss. Jag tänker vi stannar där så länge, men du är ju kvar och kommer tillbaka strax. Men nu så ska vi höra med Magnus Wetterberg då, som är chef för statsbidragsenheten på Folkbildningsrådet och som nu driver flera utvecklingsprojekt med siktet inställt då på att möta de här kraven, att skapa goda förutsättningar för framtidens folkbildning. Och Folkbildningsrådet utvecklar just nu då sin kapacitet för risk- och väsentlighetsanalyser kopplat bland annat till studieförbundens verksamhet. Vad innebär det? Vilka konsekvenser kommer det att få? Vi har redan nu ett gediget arbete med risk- och väsentlighetsanalys som framförallt styr vår uppföljning. Men vi kommer att utveckla det arbetet och anpassa en modell och en metod som passar för Folkbildningsrådet. Dels för Folkbildningsrådets arbete med att bedöma risker men också för studieförbunden själva. Vi arbetar fram metoden tillsammans med studieförbundet, kommer se till att den finns tillgänglig och kan användas. Vi kommer då använda deras analyser i vår egen riskbedömning. Kopplat till det här så är det också att hitta risker, ekonomiska risker, och vi ser behovet av att ha en gemensam ekonomimodell som bland annat anger vilka kostnadsslag som är accepterbara i en viss del av verksamheten. På det sättet så säkerställer vi också att statsbidraget används till folkbildning och ingenting annat. Just det. Och en stor del av det framåtsyftande arbetet har att göra med det här förslaget som vi har varit inne på till ny statsbidragsmodell. Vi har också talat om den i tidigare webbinarium. Men kortfattat, Magnus, vad blir de stora skillnaderna om det här nya systemet tas i bruk? Precis som sa Tor, så tänker jag att det är framåtsyftande och det bygger på en fördelning som är basen i en kvalitetsbedömning. Och det är en stor skillnad från det system vi har idag. Det är ju bakåtblickande och bygger på enbart genomförd verksamhet. Det här ger ju en stor möjlighet för studieförbunden att utifrån sin profil och sin storlek och sin inriktning prioritera vilken verksamhet de ska satsa på i framtiden och kan då få ett verksamhetsandel utifrån den planen. Och det ger oss en möjlighet att följa dem närmare på den resan. Det blir en stor omställning för studieförbunden, framförallt i ledning och styrning, men också för oss där vi ser att vi kan rikta en större del av våra resurser under pågående verksamhet med att göra verksamhetsnära studier och utvärderingar. Och då kan vi också matcha deras tanke om prioritering av verksamhet med vad som blir. Så för många tänker ju, blir det mer kontroll nu? Det låter lite som när du pratar att det kanske blir, men det blir också mer frihet. Eller vad ligger tyngdpunkten, tycker du? Ja, det kommer att innebära mer arbete för studieförbunden. Det är ett nytt arbetssätt. Det är en ny inriktning på vad de ska rapportera till oss. Det finns en del som kommer vara i stort sett oförändrad, och det är verksamhetsstatistiken som är på en väldigt detaljerad nivå för att vi ska kunna följa vilka som tar del av folkbildningen. Men eftersom vi ber om det här framåtsyftande åtagandet och ska kunna mäta mot det, så kommer det innebära en annan sorts rapportering. Också en annan form av styrning, tror jag, inom studieförbundens egna organisationer, där det viktigaste inte kommer vara antalet timmar eller individer utan den här prioriteringen och kopplingen till det som är prioriterat för studieförbunden. Mm.
Många är ju oroliga, många har debatterat, skrivit om det här att det finns en risk att pengar försvinner ur folkbildningen, går till tvivelaktiga ändamål, och där har det liksom debatten har gått fram och tillbaka kring det här. Hur ska studieförbunden kunna finnas då närmare sina samarbetspartners, ha större insyn men också kanske ta större ansvar för verksamheten? Är det också en del av det här nya systemet? Ja, men det är ju flera åtgärder. Dels så tänker jag på det Maria sa, att det kraftigt begränsade möjligheter att göra kostnadsersättningar ut till privatpersoner och även till på de del som föreningarna får del av. Att hålla pengarna närmare sig. Och där ser vi redan nu en kvittens från studieförbunden att storleken av kostnadsersättningen har minskat på sista året. Samverkan med föreningslivet är ju väldigt viktig. Att studieförbunden är en aktiv del i civilsamhället är viktigt. Mm. Så att samarbete är gynnsamt och måste finnas. Men en mera liksom, närmare, ett större ansvarstagande för den verksamhet som görs pratar vi om. I alla led. Och en kanske begränsning då med när man använder studiecirkelledare i föreningsverksamhet. Alltså i omfattning eller ämnesinriktning. Spännande, det ska bli spännande att följa också utvecklingen. Tack så länge Magnus. Maria, vi studsar tillbaka till dig lite grann. Och då tänker jag att jag frågar en sån där lite konfrontativ fråga. Som generalsekreterare för Folkbildningsrådet, vad säger du, räcker de här åtgärderna? Vår bedömning är verkligen att de räcker. När det nya systemet är på plats, när alla de här delarna är på plats, det återstår fortfarande en del utvecklingsarbete att sätta det nya systemet i praktiken, till exempel, och som Magnus pratar om också, att modellen för risk- och väsentlighetsanalys, en ny uppföljning av ekonomin, det återstår arbete, men när det finns på plats så är ju vår bild att ja, det här räcker. Det kommer. Statsbidraget används i mycket större utsträckning redan idag på det sätt som det är avsett för, och det kommer bli ännu bättre. Men om du ändå liksom om du försöker identifiera en utmaning som ändå liksom ligger framför oss, och du säger det här måste vi ta tag i, finns det något sånt? Men det handlar ju om att sjösätta det nya systemet, att få det att fungera på det sätt som det är avsett att fungera. Och precis som Magnus säger så kommer det kräva arbete både av oss och av studieförbunden. Så att inte förrän om ett antal år kommer vi kunna säga att ja, men nu är det fullt ut på plats. Även om det ska träda i kraft från 1 januari 2024. Mm. Och det här förslaget är ju ute på remiss, men remisstiden går ut idag. Spännande att se vad som har kommit in. Men vad förväntar du dig för respons? Hur tas det här förslaget emot? Mm. Förslaget är ute på remiss hos studieförbunden förstås, men också hos kommuner, regioner, ett antal andra aktörer som har intressen i studieförbundens verksamhet. Vi har börjat få in remissvar. Det ser positivt ut, och signalerna från framförallt studieförbunden är i huvudsak positiva. Man är redo och vill ta det här steget från ett kvantitetsbaserat system som vissa har menat driver en volymjakt till en kvalitetsbedömning. Och det är ett stort steg för folkbildningen. Det har diskuterats i många, många år. Men det har varit en gedigen process de här senaste åren, så att vi har kunnat förankra förslaget. Och det är klart att den situation som studieförbunden har varit i med det ifrågasättande och de brister i förtroende som har funnits både relaterat till studieförbunden och till oss har förstås också stärkt förändringstrycket på oss och på studieförbunden. Så det har nog bidragit till att man välkomnar den här reformen på det sätt som jag tror att vi kommer summera när alla remissvaren är inne. Mm. Bra, då är det dags, tänker jag, att svara på några av de frågorna som har kommit in från er som tittar. Och som sagt, fler svar får ni om ni fortsätter att skriva, och då kan ni få dem också direkt i Zoom. Och vi finns kvar 30 minuter efter avslutad sändning också i Zoom. Jag tittar här i min datamaskin, och den första frågan då, så får ni se vem som är bäst lämpad och kommunicera på något sätt med varandra. Men det är, vad betyder det nya systemet för andra bidragsgivare, för kommuner och regioner? Ja,
Ja, vi kommer att basera vår fördelning på kvalitativ bedömning. Men verksamhetsstatistiken finns ju som en input i det arbetet. Vi kommer att erbjuda en eller två varianter som man kan använda som annan bidragsgivare, till exempel på region- eller kommunal nivå, för att underlätta och liksom standardisera den bidragsgivningen. Som kommer att innehålla kvalitativa indikatorer och element, men troligen att bygga på verksamhetsrapporteringen. Det är ett arbete som vi utvecklar just nu för att se hur kan man få ihop de här två modellerna och ta det bästa från vår nya kvalitetsbedömning ner på en lägre nivå. Då ska vi se vad nästa fråga blir. Hur har studieförbunden tagit emot den skärpta kontrollen? Vad är responsen liksom kring det? Jag skulle säga att den har mottagits positivt. Jag tror att jag kan våga säga att studieförbunden har varit lika bekymrade som vi över de felaktigheter som har funnits. Det har ju både det som hände kring Järva och upptäcktes av studieförbunden själva för 3 år sedan ungefär, där det var ganska omfattande felaktigheter. Och Riksrevisionens granskning av kostnadsersättningar har ju tjänat som en slags ögonöppnare och gett en insikt om att vi måste komma till rätta med de här problemen. Så att jag tycker att det har mottagits väl. Mm. Behöver Folkbildningsrådet andra verktyg för att kunna ta ansvaret för statsbidraget? Kanske andra eller fler? Eller? Ja. Vår bedömning är ju nu med det nya systemet att vi får ett nytt verktyg att omfördela baserat på bedömning av studieförbunden. Det skapar vi inom ramen för nuvarande system. Tidigare funnits frågetecken kring vår rätt att till exempel hålla inne statsbidrag eller att beslut om återtag är tydligt angivet i förordningen, men andra åtgärder som vi historiskt har vidtagit har varit ifrågasatta. Men för ett drygt år sedan så kom det ett domstolsbesked om att vi har rätt att göra precis det som vi har antagit att vi får göra, det vill säga hålla inne statsbidrag och så vidare. Så med det på plats så är vi betydligt tryggare i att vi har de verktyg som krävs. Sen har ju en jätteviktig sak de här senaste åren varit att medlemmarna, alltså folkbildningen, har tillfört resurser till Folkbildningsrådet. Vi har ju kraftigt stärkt vår bemanning här. Vi är numera strax över 40 personer mot tidigare 25 ungefär. Och det handlar ju i stor utsträckning om att vi har förstärkt vår förmåga att hantera felaktig bidragsanvändning, vår avvikelsehantering, vår uppföljning, kontroll av statsbidraget och så vidare. Och det har varit jätteviktigt naturligtvis. Tack. Jag tänker att du kan få börja med nästa fråga här. Mm. Så får vi se. Varför har det blivit så mycket fel i verksamheten? Lyder frågan. Du får tolka den och så får du ge ett svar. Mm. Jag tänker med studieförbunden som finns över hela landet. Det är liksom väldigt mycket verksamhet som pågår varje dag. Med begränsade resurser. För hela tiden så är ju att använda statsbidraget på bästa sätt. Så förväntar vi oss att studieförbundet har både nära kontakt och kontrollnivåer, alltså kontrollfunktioner på alla nivåer. Men ändå så är det väldigt många studiecirkelledare som är igång en vanlig vecka. Och det är klart, då kan det finnas fel både i den pappersarbete som sker kring det, och det kan också finnas liksom ett verkligt fusk. Men det är ju den resan som vi ser nu resultaten av. Både i det arbete som studieförbunden själva har gjort, när de ser ifall det finns dubbelrapporteringar av arrangemang mellan studieförbunden. Det var ett antal procent felrapporteringar för 3 år sedan, och nu är det nere på promillenivå. Mm. Så med de riktade insatserna, en större medvetenhet, och sen har studieförbundet ökat sina kontrollfunktioner på alla nivåer också. Liksom vi som Maria berättade. Maria, har Folkbildningsrådet de resurserna som krävs för att göra det här arbetet? Vi håller på att skaffa oss de resurser som krävs. Som jag nyss sa så har vi förstärkt vår bemanning. Det är ett arbete som fortsätter. Vi kommer ytterligare behöva förstärka för att rigga för det nya systemet. En analysfunktion behöver byggas ut. Vi behöver ytterligare. Så att Det är ett arbete som pågår, och det har ju handlat både om att vara fler personer men också om att rekrytera in ny kompetens. Alltså
människor med bakgrund på myndigheter, jurister, den typen av funktioner som vi inte tidigare haft i den utsträckningen. Ja, jag kör på här med frågorna. Vi hinner en liten stund till. Magnus, vad tänker då Folkbildningsrådet är bra folkbildning? Vad vi som Folkbildningsrådet ser som bra folkbildning? Så lyder frågan. Ja, precis. Ja, men, och vi har fångat det tycker jag i det nya statsbidragssystemet. Där vi säger att det som ska vara utgångspunkten för den folkbildning som blir av är dels att den är med fri och frivillig. Men också bygger på studieförbundens egen profil och inriktning. Och på det sättet så tror jag vi har fångat den balansen mellan en tydlig förväntan. Både utifrån statens syften med stödet till folkbildningen. Som bland annat är att stärka kulturen och att öka självständighet. Och framförallt stärka demokratin på olika sätt. Men också utifrån studieförbundens egen profil. Som då speglar sig ner i studiecirkel. Samtalet. Och att vi då på Folkbildningsrådet ska ge förutsättningar för det, men också kontrollera att det blir rätt. Och att vi använder våra två verktyg som då är styrning av hur verksamheten ska genomföras och sen så en uppföljning, en kontroll efteråt. Och att vi de här tre åren har gått mycket närmare och blivit mycket tydligare. Och det nya systemet ger oss en nytt möjlighet att prata med studieförbunden om den verksamhet som de avser att göra och varför den är viktig för dem. Det blir ett helt annat samtal än vi har haft tidigare när man tittar bakåt och ser på och liksom ska diskutera vad som hände för ett eller två år sedan. Så det samtalet och den närmare kommunikationen blir gynnsam. Men det är inte så att det finns en sanning om vad bra folkbildning är, utan det är studieförbunden och också deltagarna och alla som liksom är med och definierar det på något sätt. Så är det verkligen. Nu ska vi se, nu kommer det in frågor här, det ökar på slutet här i takten. Vi kommer inte hinna allihopa nu, men som sagt, ni får också skriftliga svar. Vi tar en fråga till och försöker ha lite kort svar på den. Det kommer då i det här förslaget finnas någon slags bedömarpanel. Hur ska den fungera? Vet vi det nu eller är det ett pågående arbete? Det är en panel som ska bestå av utomstående personer med olika kompetenser, forskare och så vidare, som ska utifrån ett underlag från kansliet där vi har ställt samman material om studieförbunden på olika sätt ta ställning till vad är rimliga omfördelningar här och lämna det som underlag till vår styrelse som sedan fattar beslut. Så att det är en oberoende, delvis utomstående grupp av kompetenta människor som ska ge oss den speglingen in på verksamheten som genomförs. Men den är inte rekryterad ännu och fullt ut hur den ska jobba kommer vi inte landa i förrän vi har tagit del av remissvaren och gjort klart det slutliga förslaget. Det är spännande arbete som ligger framför oss då. Men kortfattat, studieförbundens särart, egna mål, såklart deltagarnas vilja och då en panel med olika kompetenser är ingredienser i det här. Ja. Vi får säga så här faktiskt, vi har kommit fram till ett sådant klockslag, att vi säger tack för att ni har tittat och lyssnat, tack för att ni såklart var med. Vi finns som sagt kvar en halvtimme till i Zoom och svarar på frågor skriftligt genom det här Q&A-verktyget. Och den här sändningen kommer under en period att ligga kvar på vår Facebook-sida. Den kommer också i en textad version på vår YouTube-kanal. Och som alltid så finns ju löpande information om vårt arbete på vår hemsida. Tack så mycket för idag.